God jul och mycket varmt välkomna till dagens video här på kanalen. Idag ska vi ta och baka lite grann. Vi ska inte baka precis vad som helst. Vi ska göra våra egna pepparkakor. Jag har aldrig någonsin i mitt vuxna liv gjort pepparkakor. Jag kan inte ens minnas att jag gjort det när jag varit liten. Men jag vet att min farmor och farfar gjorde alltid jättegoda pepparkakor. Och det är inte deras recept jag ska använda idag heller. Utan det är ett recept som jag har hittat på ICA.se. För att jag bor precis bredvid ICA. Så jag tänkte, jag tar det som är närmast. Vad ska vi göra? Vi ska göra cirka 80-100 stycken pepparkakor. My god, det är många. Det tar cirka 2 timmar. Blanda grädde, sirap, socker i en kastrull. Finns ett kryddorna och koka upp blandningen. Koka upp. Linda in degen i plastfolie. Låt den stå kallt minst ett dygn. Så fram med ingredienserna. Då ska vi se. Det allra första man behöver göra för att göra pepparkakor, det är att skära upp 250 gram smör och smälta detta i en kastrull. Det har jag redan förberett här. Det ska även stå svalna så att det blir till rumstemperatur. Så nu till de viktiga grejerna egentligen. Vi ska ge 2 deciliter vispgrädde. Ja. 2 deciliter mörk sirap som jag köpt. Det känns som mycket sirap. Gud, vad länge sedan jag käkar sirap. Då käkar man sirap. 1, 2. Sirap på macka vet jag är gott. Eller nej, det är honung jag tänkte på. Vad har man sirap på? Är det som vet som man har man sirap på någonting mer än bakverk? Nu ska vi tillsätta lite kryddor. Och jag hittade pepparkakskrydda. Pepparkakskrydda innehåller smör, 2 deciliter, 1/2 deciliter sirap. Hur är det ens möjligt? Det här är pepparkakor. Socker, 1 påse pepparkakskrydda. Det här är ju pepparkakor. Jag läser ett recept. Kanel, ingefära, nejlika, kardemumma. Det står inte hur mycket det finns utav det här. Men man ska inte ha så mycket. Man ska ha typ 1 matsked kanel, 1 matsked kardemumma, 2 matsked malen ingefära och 1 matsked kryddnejlika. Och då tänker jag, en sån här måste ju innehålla allt det som man behöver. Och gör inte det, då är det någon som har failat någonstans. Och det är då inte jag, tänker jag. Utan... gott! Det luktade kalaspuffar och så här, men... det luktade pepparkaka. Så, i med den här. Det som jag fick köpa till då, som inte finns i den här, det är bikarbonat. Ska man ha i det också nu? Kanske man ska... Det står 2 teskedar. 1, 2. Nu är det i. Nu ska vi koka upp blandningen. Och sen ska vi lägga i smöret. Det har vi redan gjort. Låt smöret smälta i varma kastrullen. Och sen låt... Jag kan ha smält smöret först. Men nu kokar vi upp. Häll bikarbonat och mjöl i stor bunke. Men jag har hällt i det. Så, nu ska vi ha i mjölet här. Och vi ska ha så mycket som 800 gram vetemjöl. Hur mycket är det egentligen? Det är 2 kilo. Cirka 13 1/4 deciliter. Ja, den här är ju full med sirap. 4, 10, 12 1/4. Exakt på ungefär 13 1/4. Häll bikarbonat och mjöl i en stor bunke. Bikarbonaten är ju där, så vi får vara. Linda in degen i en plastfolie. Stå kall. Så nu ska vi bara tillsätta allting och kladda ihop då, antar jag. Yes. Nu anser jag att den här har kokat upp. Nu ska den stå och svalna. Och det orkar inte vi vänta på. Lukta pepparkaka igen. Den är inte så kladdig som jag faktiskt trodde att det skulle vara. Skulle jag säga att det ser ganska fin ut. Nu ska vi göra pepparkaka på den här. Jag har gått och letat reda på min kabel så att vi kan kavla ut den här lilla degen. Den har inte stått och ger sig i 2 dagar som receptet tyckte att man skulle göra. Den har dock svettat till sig så att den har blivit ju bättre än vad den var. Den blir nog bättre med tiden. Jag vet inte hur stor klump man behöver ha egentligen.
för att liksom ha något att börja med. Men jag tänker att vi börjar med den här. Den ska ju bli tunn som tusan och gärna hänga ihop. Jag vet inte vilken del av receptet som jag failade mest på för att degen ska vara osammanhängande. Men det kan vara det att den bara behöver stå och vila sig i dygn. Vem har tid med det? Ni får tänka er att det hade kunnat varit så mycket bättre. För att vara första gången tycker jag att det går jättebra. Alltså hur ska man ens få den så platt som man vill att den ska vara? Lilla gris. Den känns lite tjockare kanske. Jag gillar ju sådana pepparkakor som är jättetunna. Men vem vet, de kanske blir tunnare i in the roast. Roasting toast. Hjärtat blir ju fint. Om man gillar annars pepparkakor, då gillar man ju tjocka pepparkakor lite mer. Så att jag kanske gillar den tjocka pepparkakor mer. Jag tror att jag har haft i för mycket mjöl liksom. Det känns som att den det vill inte riktigt bita ihop sig. Jag tycker inte heller att den är så tunn som jag vill. Nu kan jag faktiskt stoppa in den här. Och se hur första batchen. Men nu känns det som det gottar sig. Jag klämmer ihop detta lite grann. Mot mig en från Oopsilops. Där gick Hyli. Hyli fann den rulla samtidigt gick det. Känns som två plåtar är minimumkravet när man ska ge pepparkakor. Tar vi risknivå. Men om det är någon där ute som brukar göra pepparkakor. Så ska jag göra min supergubbe. Jag tror man ska ta mycket mindre bitar så man verkligen kan få till plattheten. Det tror jag är nyckeln till att få perfekta pepparkakor. Varsågod. Så ge inte upp. Kavla mycket mer än man tror att du behöver. Kavla mer. Ta små bitar. Kavla. Innan it will be fine, säger jag. Jag är expert. Så, jag ska fortsätta kavla och fixa pepparkakor så ses vi om en halv sekund. Så där, då var jag tillbaka igen och mina härliga pepparkakor är klara. Härliga pepparkakor. Jag vet inte vad är det här? Det gick så där. Problemet är att jag gjorde för tjocka pepparkakor. Va? De är inte bra. Det är nästan som en död. Det kan gott bli perfekt. Inte det jag var ute efter. Den som blev bäst är den här. Den är din gris. Den är ganska bra. Bra konsistens. Bra knaprighet. Men här kommer ju nästa fråga som jag har. Jag har aldrig gjort detta pepparkaksreceptet förut. Jag vet egentligen inte vad pepparkakorna ska smaka när de är klara. Det kan vara så här. Att jag har gjort de bästa pepparkakorna som någonsin har funnits. Men jag tvivlar på det. De är inte goda. Jag tror bäst potential att bli bra var den här. Jag gjorde en jättesmal och så. Men tyvärr så gjorde jag den tillsammans med Island. Och Island var mycket tjockare. Så den blev bra. Men om vi backar bandet lite grann och tänker på vad vi gjorde fel. Vad som vi har lärt oss och vad vi kan göra bättre nästa gång. Så är det. Värm upp smöret i förväg. Koka upp grädden och de ingredienserna för sig. Häll sen i smöret. Inte smöret tillsammans med det. Bikarbonat. Det skulle vi ha i mjölet istället för den kokade smörjan. Sen skulle den kokade smörjan kyla av sig innan man hällde det i mjölet. Det gjorde vi där. Och sen skulle man låta det gotta sig i 2 dagar. För då skulle smeten få mer smak. Och det gjorde vi inte heller. Och jag tror det är det sista steget av alla de här felen som jag gjort. Som gjorde att pepparkakorna inte är så bra som de är. Så, det har vi lärt oss nästa år. Nästa år kommer vi tillbaka och gör fantastiska pepparkakor.
Men redan imorgon är ju julkalendern tillbaka med något nytt, härligt, smarrigt. Gubben då, hur gick det för han? Jo, den blir ganska stor och fin. Men tyvärr så är han lite för tjock. Så att han kommer att vara som en liten smörgås. Så kan du smöra på här imorgon och äta honom till frukost faktiskt. Vet ni vad? Allting på YouTube behöver inte bli perfekt varje gång. Mycket är fejk. Så att this is the real deal. Så här ser en riktig pepparkaka ut. Den smakar skit. Nu följer den ner.